Farmen är ju intressant ur många synpunkter. Det är en stor yta om vi skulle platt... Hörs dåligt, vi ska se. Då ska jag stufna lite bättre. Tack så mycket. Nu ska vi se nu bättre. Ja, det låter så. Jo, mag-tarmkanalen är ett intressant organ. Det är en väldigt stor yta om vi skulle ta och platta ut alla väck som finns från munnen ända ner till ändtarmen, så får vi kroppens största yttre yta om vi tänker på all den mat vi stoppar i oss under livstid. Den här mag-tarmkanalen är utklädd av ett enda celllager, mukosaceller, slemhinneceller, som har en otroligt snabb tillväxt. Vi byter ut dem var tredje dygn. Och det betyder att vi kan reparera skador ganska snabbt därför att de här cellerna ersätts så fort. Men alla celler som utbyts snabbt, de är också känsliga för yttre påverkan av andra saker. Och därför är ju cancer i mag-tarmkanalen ganska vanlig. Och det är en anledning till det. Och sen är ju då typiskt för detta organ att vi har en stor mängd bakterier som kommer till strax. Och den fjärde saken är att hälften av kroppens immunförsvar finns i mag-tarmkanalen. Och det kan vi förstå med tanke på så mycket vi sätter i oss i olika sammanhang. Det här är ytan. Det är 250 kvadratmeter, lika mycket som en tennisbana för dubbelspel. Det är alltså den största ytan. Och denna yta utsätts för mat. Jag vet inte om ni tänker på det, men under livstid räknar man att cirka 70-80 ton mat det konsumerar man under livstid. Och allt detta ska tas upp i detta enda celllager, så ni förstår vilken enormt slitage som är utsatt detta för. Jag råkade ta den här bilden från Volvos reklamhemsida och ser då att den heter Globetrotter, och det är en annan del av maten idag, att den produceras i en del av världen, skickas till andra delar av världen och sen går tillbaka till den tredje delen av världen. Så vi vet inte riktigt vad som händer med maten och vad den påverkas under den här processen. Nu ska vi se, där är det. Det var Globetrotter. Och sen då ett annat intressant, och det är det som är temat det här, det är ju då bakterierna i mag-tarmkanalen. Vi säger att vi är homo sapiens, så det kan vi förtjäna den tecknen i många sammanhang. Vi kan också kalla oss homo bakteriens, för att det innehåller faktiskt fler bakterier än bakterieceller än mänskliga celler i kroppen. Vi har alltså 10 triljoner mänskliga celler, vi har 100 triljoner bakterier. Så det är att förstå att här vill vi att vi har en bra balans mellan detta, och att den här skyddsbalansen, den är väldigt viktig att upprätthållas, och den här bakteriefloran, den kan påverkas på många olika sätt och störa kroppen. Och vi bör nu förstå egentligen att vi har ett nytt organ i kroppen. Eller så att den här artikeln i Science, att vi har ett nytt organ i kroppen som utgör detta kilo bakterier som finns framförallt i grovtarmen, också i tunntarmen och i munhålan som vi har hört. Den lever ett eget liv, men den står hela tiden i ett konstant utbyte med resten av kroppen. Och vi börjar nu få upp ögonen för mer och mer sjukdomar som jag redan hört om ikväll, som kan relateras till mag-tarmkanalen och störningar av densamma. Bekymret med denna typ av forskning är att tarmkanalen är så svår att komma åt. Vi kan kontrollera någorlunda vad vi får in, den gröna pilen, och vi kan studera vad som kommer ut. Men vad som händer i den här stora svarta lådan i mitten, det är väldigt svårt att få reda på. Vi har lite uppfattningar nu, men det mesta är fortfarande en stor svart låda där det händer saker som vi gärna vill komma åt att studera på olika sätt. Intresset för detta har ökat enormt mycket. Och från när man började få upp ögonen för lite mer systematiskt på tarmfloran i slutet av 80-talet, eller mitten av slutet av 80-talet, då var det bara ett fåtal publikationer i västlitteraturen varje år. Och ni ser här de senaste åren så är det upp till 1200-1500 publikationer om året kring tarmbakterierna och tarmflorans betydelse för kroppen. Så det är ett enormt expanderande fält, och vi kommer säkert att få mycket ny information. Tarmfloran i tarmen har väldigt viktiga funktioner. Det är metabola, så det styr ämnesomsättning, har vi hört, har betydelse för diabetes och kanske betydelse för övervikt. Det stimulerar celltillväxten, så den här celltillväxten i mag-tarmkanalen, den stimuleras av bakterierna som finns i tarmen. Immunfunktionen är viktig, hälften av kroppens immunkompetenta celler finns i mag-tarmkanalen. Och tarmfloran skyddar också tarmbarriären. Vi har då i den här tarmfloran, de här 100 triljoner celler, bakterieceller, finns det ju både nyttiga bakterier och onyttiga bakterier. Och det gäller för kroppen att hålla styr på detta så att de farliga bakterierna inte kan läcka ut ur mag-tarmkanalen och påverka andra organ. Det sker ofta när man blir sjuk.
Men den skyddsfunktionen, det är floran i sig som gör det utöver själva tandbarriären. Och sen vet vi också, vi har hört exempel redan tidigare ikväll, att inflammation kan uppstå i tarmen och en del av tarmbakterierna motverkar inflammationen i tarmen men också utanför kroppen, utanför tarmen. Det här är lite mer komplicerad bild. Jag ska bara peka på, det här är liksom det normaltillståndet. Här har vi då tarmväggen och kryptorna. Och här finns då hur de här cellerna, bakteriecellerna som ligger på, i slemlagret utanpå eller inne i tarmluddet, de kommunicerar med immunkompetenta celler i tarmväggen och mellan sig själva, och är ett intrikat symbiotiskt förhållande där som gör att det är en balans över tarmmembranet och farliga bakterier kommer inte in i kroppen. Men, och den här homeostasen, den här balansen är väldigt viktig att upprätthålla för att vi ska må bra. Men mycket sker då i olika sjukdomstillstånd med infektioner, inflammationer, ändra bakterier förekomst med hjälp av antibiotika eller utlandsresor. Då störs den här balansen mellan olika bakterieceller och det påverkar i och sig också själva tarmmembranet. Vi pratar om en dysbios, alltså en låg diversitet som Frida nämnde i början. Vi mår bäst om vi har massa bakterier som tillsammans utgör ett intrikat system. Man kan ha en parallell med regnskogen. Regnskogen fungerar bra därför det finns tusentals arter som lever i ett väldigt komplext förhållande där de är beroende av varandra. Försöker man ta bort delar av regnskogen och odla bara vissa växter så går det inte, därför att den miljön är till. Den ska vara många träd och växter som är tillsammans i ett komplicerat förhållande. Lite grann samma sak kan man applicera på tarmen. Tarmen fungerar bra när man har massa olika bakterier som fungerar tillsammans i ett komplext förhållande. Vi ser många gånger i sjuka patienter att de har en överväxt av vissa typer av bakterier. Då är kroppen i obalans, tarmen är i obalans och kroppen blir också i obalans. Och då får man sjukdomstillstånd på olika sätt. Och nu har det då tillskrivits massa sjukdomstillstånd som tillskrivs att det är störningar i den här tarmfloran. Här har bara visat några av dem, vi har hört en del redan. Allergi, metabola syndromet, diabetes, obesitas, beta- och k-vitamin, fettlever, blodförgiftning hos intensivvårdspatienter, klostridinfektioner, hjärt-kärlsjukdomar, inflammation, åldrande, depression, tarmsjukdomar av enklare slag, IBS, grovt, irritabel grovtarm och mer kroniska inflammatoriska tarmsjukdomar, IBD. Alla dessa sjukdomstillstånd tillskriver man idag förändring av bakteriefloran, framförallt en obalans i balansen mellan nyttiga och icke-nyttiga eller sjukdomslastande bakterier. Och det är alltid så i medicinen att man svänger. Tidigare var bakterier och tarmbakterier ointressanta, nu är allting det tarmbakterier. Så man finner en balans så att vi kan identifiera vilka bakterier som är intressanta och delar av tarmfloran och utnyttja den kunskapen på något sätt för att bota sjukdomar. Vad är det som påverkar tarmfloran? Ja, vi har hört redan, genetiken betyder en hel del. Tidig kondensation när vi föds, vi ska födas genom slidan normalt och där finns det massa laktobaciller som koloniserar oss från början. Och sen är det klart mycket beroende på vad vi äter. Kosten i grova drag, framförallt innehåller fiber och bakterier. Och sen våra omgivningsfaktorer, under vilka sanitära förhållanden vi lever. Och kroppen håller hela tiden en balans mellan nyttiga och sjukdomshastande bakterier. De sjukdomshastande kallas ibland för PPM, potentiella patogena bakterier. Men som jag sagt många gånger, den här balansen sätts ur spel i många kliniska sammanhang. Och det som framförallt gör att tarmfloran kommer i obalans, det är antibiotika. Bara en enkel antibiotikakur på en vecka för en urinvägsinfektion stör balansen i tarmfloran under flera månader. Under den tiden som balansen inte finns där så är kroppen utsatt för risk att vi får en överväxt och en felaktig flora som kan påverka oss negativt. Stress har vi hört påverkar utan tvekan tarmfloran, det påverkar tarmbarriären. Vi får en tarmflora i obalans. Och förändringar i dieten, när vi byter dieten, vi åker utomlands och äter kost på ett annat sätt, då påverkar det också floran när vi ändrar vår tarmflora. Och livsstil, beroende på hur vi äter och vad vi äter, så påverkar det också tarmen. Och vi har idag ett minskat intag av bakterier som också gör att tarmfloran förändras idag jämfört med tidigare, vi hört det tidigare.
Och det är så att under människans utveckling så har man alltid haft intag av bakterier i kosten. Man har exempel på från Homo erectus, alltså 1,5 miljon år sedan eller före Kristi födelse, har man funnit spår av laktobaciller, upptäckt då med genteknik, på kärl eller olika resgas man ansett man kan använda för matberedning. Så att man har intagit bakterier i mat under sedan långa tid tillbaka. Och det var ju ett nollt sätt att förvara mat förr i tiden. Så var det att förjäsa, att fermentera mat, så kunde man hålla maten färsk under lång tid. Så vi har hela tiden vår fysionim, vi har den här kilobakteriet här, men det måste födas på något sätt med bakterier, underhållas med bakterier som tas in hela tiden. Tittar vi oss runt i djurriket så djuren äter ju bakterier hela tiden. Vår hunden älskar, och nu passerar där en häst har gått och äter upp hästens avföring, det är perfekt. Då vet hunden att den får i sig massa bakterier, då mår den bra utav. Och det är vanligt förekommande i många, många djurslag. Men vad händer då idag? Ja, vi behöver ju inte mjölksyrefermentering för att förvara mat, utan idag har vi ju kylskåp och andra sätt att förvara mat. Och om man ska industriellt framställa mat som vi gör i stor utsträckning idag, så går det inte att ha bakterier på samma sätt som man hade tidigare. Och sen då tillkomsten av antibiotika, så kan man idag misstänka att det är ett minskat intag av bakterier i kosten, och det påverkar vår tarmflora. Men det kommer att ta lång tid innan vi kan bevisa det, att det har någon betydelse för folkhälsan. Hur kan man då påverka det här? Ja, man kan påverka det med det man äter, stress, och försöka undvika antibiotika. Man kan också aktivt påverka den här floran genom att tillföra vissa bakterier. Det låter ju konstigt att man har ett kilo bakterier och massa olika bakterietyper. Kan man påverka den bara att ge en enda bakterie? Ja, det kan man faktiskt göra. Och det har en forskare som sitter i auditoriet gjort. Och man har tittat på friska personer och sett att man tillför en bakterie. Och så kan man uttrycka det matematiskt. Man får en diversitetsindex som då ska vara högt. Och det är lågt i kontrollgruppen. Och här har hon då givit en bakterie, samma bakterie som finns i Proviva. Och där kan man se med två olika beräkningar att man ökar diversiteten. Så att genom att ge en enda bakterie så ökar man en mängd olika bakterier. För de arbetar i den här stora svarta lådan, interagerar med varandra och stimulerar kusiner och släktingar, som gör att du får en ökad mängd av bakterier. Så att man kan påverka floran på många olika sätt. Så att det gäller att hålla en balans på olika sätt, och att vi har en inre regnskog med en mängd bakterier som agerar, då mår vi bra. Vi ser det vid sjuka patienter, där en dominans av vissa enskilda bakterier, då är tarmen i obalans och kroppen i obalans, och då framkallar det sjukdomar, och framförallt medierar det via inflammation. Tack för uppmärksamheten. Tack så mycket Bengt för denna föreläsning. Jag tycker att den satte det vi har tidigare hört i ett lite större perspektiv, och det var väldigt nyttigt för oss. Och nu finns det möjlighet att ställa lite frågor till Bengt. Jag ser att Peter viftar. Bengt, jag tror vi alla har läst i tidningarna om vissa försök som har gjorts att behandla patienter. Var står forskningen idag? Det är viktigt att man då använder bakterier som ett behandling, att man verkligen gör det under kontrollerade former. Man ska alltså göra kontrollerade studier. På samma sätt som man upptäcker eller utläser effekten av läkemedel, så måste man göra samma sak här, att man har en aktiv substans som en bakterie och en inaktiv substans som en kontroll. Det är viktigt. Och man kan säga att vissa saker finns det givna. Antibiotika-associerad diarré, biverkning av antibiotika, det är klart etablerat att det fungerar väldigt bra med tillförsel av bakterier. Spädbarnsdiarré är också etablerade tillstånd där det är en etablerad behandling likaväl som läkemedel. Klostridieinfektioner, som är ett stort bekymmer inom åldringsvården, där patienter står på mycket antibiotika, då får de överväxt av en sjukdomsalstrande bakterie som heter Clostridium, som är ett gissel som ger diarré till patienterna. Den kan framgångsrikt behandlas med andra bakterier. Det låter konstigt, men det fungerar faktiskt väldigt bra och det är etablerat. Så håller man på att titta, vi själv tittar på intensivvårdspatienter, för intensivvårdspatienter är de svårast sjuka människorna. De har en väldig störning av många olika saker i kroppen, men inte minst bakterierna. Och där har vi sett att man kan tillföra bakterier till patienter som är svårt sjuka och vinna effekter. Och det pågår mycket forskning kring alla de andra sakerna som vi har hört tidigare.
Men när det gäller antibiotika-associerade diarréer, turistdiarréer, barninfektioner, då är det etablerat att detta fungerar. Jag tror att vi har en fråga här uppe till vänster. Ja, jag har en fråga. Det gäller blindtarmen. Har den någon påverkan på bakterierna och förekomsten? Jag vet faktiskt inte. Jag är svårt för att tro det, därför att det är ju rätt litet organ och där finns bakterier i det. Och det är, men det ligger ju i närheten av en större del av grovtarmen än på högra sidan, och där finns det ju massa bakterier. Men många människor lever ju ut, blir av med blindtarmen i tidiga år, och man kan inte sätta någon skillnad egentligen i deras bakterieflora jämfört med en person som har sin blindtarm kvar. Så jag tror det spelar mindre roll i det sammanhanget. Jag har en fråga här framme. Det finns alltså goda bakterier och onda bakterier. Det kan man säga förenklat. Det finns bakterier som är fiender och bakterier som är nödvändiga. Det som är så svårt att göra att forskningen fortfarande har lång väg att gå, det är att de här sjukdomshastiga bakterierna som finns, de kan ju skada kroppen, men samtidigt är de naturliga invånare hos oss. Så de ändrar sig lite grann i beteende. Så de finns där, ska finnas där för att öka den här diversiteten, att öka mängden bakterier. Men de kan i vissa sammanhang orsaka sjukdom. Är det ett överskott på bakterier då, eller är det bakterier som lockas till ofog? Ja, jag tror framförallt om det är en obalans, att ha en överväxt av vissa typer av bakterier, nästan oberoende vilka, vad är det för typ av bakterier, då mår man inte man bra. Då fungerar det sämre. Du nämnde att resor kunde bidra till att tarmfloran ändras. Är det negativt eller positivt? Ja, det är ju negativt i början, eller om du nu har diarréen och du åker rus och får springa på toaletten hela tiden, då är det negativt. Men du kan komma till en miljö där man har ett annat kostintag och kanske har en annan bakterieflora jämfört med vad vi har hemma. Så det måste inte vara negativt. På längre sikt kan det vara positivt. Man har mycket fokus nu, Peter pratade om det, medelhavsdieten. Vi vet att patienter där är mindre hjärt-kärlsjukdomar och många andra saker. De har säkert en annan bakterieflora än vi har tingat av kosten. Och när vi åker dit där så får vi nog också en del av den goda genom att vi ändrar vår tarmflora. Vi har en fråga här uppe i auditoriet. Jo, jag undrar hur de som opererar bort en stor del av tarmen, hur de kan bibehålla sin goda tarmflora. För den operationen, den påverkar ju diabetes och fetma på ett bra sätt. Men hur klarar de sig resten av livet? Ja, de flesta bakterierna finns ju i grovtarmen, men vi vet man kan ju leva utan grovtarm också, för man tvingas ta bort den ibland. Jag tror att tunntarmen tar över en del av rollen som grovtarmen har och får ändra sin bakterieflora. Tunntarmen har ju en flora som skiljer sig lite grann från grovtarmen, men när man tar bort grovtarmen av någon anledning så blir tunntarmen lite grann den reservoar för bakterier, får en mer grovtarmsliknande bakterieflora än den har tidigare. En fråga till längst uppe där. Vi kanske kan skicka mikrofonen bakåt. Tack så mycket. Socker, kolhydrater, påverkar det tarmfloran i negativ riktning? Jag vet inte om jag ska säga negativt eller positivt, men det påverkar tarmfloran i alla fall. Va? Man kan ju styra, Frida nämnde det lite grann, olika typer av fiberarter stimulerar olika typer av bakterier i tarmen. Så du kan styra bakteriefloran lite grann genom att ändra din kost. Olika typer av fiber har olika effekter på tarmfloran. Så du kan och sockret är nog likadant. Va? Att du kan styra din bakterieflora i viss mån genom att ändra ditt intag av fiber och socker och kolhydratfiber. Det kan du göra. Det har pratats lite grann om tarmläckage. Bengt, du som är kirurg och kan nästan allt om tarm. Vad är detta för någonting? Är det någonting som vi ska gå omkring och oroa oss för? Nej, det ska vi inte göra. Man ser ju det, men vi vet att i många sjukdomstillstånd så förmår inte kroppen hålla bakterierna inne i tarmen, utan de läcker ut, eller delar bakterierna läcker ut, som vi såg i bukspottkörteln, läcker ut och påverkar andra organ. Men det är ofta patienter som är väldigt svårt sjuka som det drabbar. Så vi ska inte vara rädda för det på något sätt. Men det var väl skönt att vi inte behöver oroa oss, Bengt. Vi kanske ska sluta där idag. Och då tackar vi Bengt och alla de andra föredragshållarna.